blåsa igång den här matchen. Det är här på Discovery som ni kan följa samtliga allsvenska matcher. Så även denna i den 13:e allsvenska omgången. Djurgården i hemmadräkten mot Vitröde Varberg. Ni är välkomna till oss. Kort passning. Här är Krasniqi med en chans för Varberg. Krasniqi skjuter! Och det är en bra räddning. Jätteläge. Från Djurgårdsmålvakten. Andersson. Radetina spelar sig närmare och närmare. Och nu är Bergvall där. Lukas Bergvall kommer att göra sitt första allsvenska mål i karriären. Mm, och det är väldigt bra spelat. Först den här passningen av Elias Andersson till Radetina som uppfattar situationen bra. Och här kommer Nico mål! Det kunde blivit en drömstart för Varberg. De hade en jättebra läge att göra 1-0. Istället slarvar de och släpper till en hörna. Och Jesper Löfgren, som du pratade om inför matchen, Irma, sätter pannan till och gör Djurgårdens första mål i matchen. Det gick vägen. Fin bollvandring av Piotr Johansson. Och så sticker Joel Asoro. Och då går det fort. Och här är 4-2 för Djurgården. Asoro skickar in den här. Och här är Bergvall! Nej, men alldeles strålande gjort av Joel Asoro. Har ju den farten att han kan peta och springa förbi de flesta sen i löpningarna. Väldigt, väldigt bra in, och passningen är ju perfekt slagen av Joel Asoro in i det straffområdet. Och Andersson. Oliver Berg! Det är så nära! 2-0. Asoro istället. Bra passning av Elias Andersson, bra uppfattat av Haris Radetina. Sen är det ju en drömträff från Oliver Berg, kryssribba typ. Viktor Karlsson. Eliton. Tranberg. Tranberg skjuter! Schüller. Och här är Löfgren! Tog den på handen på linnen den här gången. Såg misstänkt ut och där kommer straffen. Där kommer straffen. Långt ut. Armen är i det här läget och högt upp där den är. Ja. Sjätte straffen som Varberg får emot sig i år. Flest i allsvenskan. Oliver Berg mot Stojan Lukic. Timmen spelad här för 2-0. Ja, Vinicius fortsätter i alla fall. Tacklingen kommer från Schüller, men den är för sen. Här kommer Vinicius. Krasniqi vill ha den. Krasniqi får den. Chansen kommer för Varberg. Men Elias Andersson räddar den. Santé skjuter! Nytt kommer, inkast kommer. Och som sagt, de är bäst i klassen när det gäller att göra någonting offensivt bra från sina inkast. Men det var för få sådana i den här matchen. Jakob Widell Zetterström och Djurgårdsförsvaret håller ny nolla. Ja, Joel, vad ska vi säga efter matchen mot Varberg? Jag tycker ändå stark match för att komma tillbaka efter, vad ska man säga, ledighet. Så att jag tycker det känns bra faktiskt. Hur var Varberg? Nej, Varberg är alltid Varberg. Slår mycket långt, men de är starka i duellerna, så att man får förvänta sig en tuff match. Kändes resultatet rättvist? Ja, det kan väl man säga. Ja, egentligen, alltså, de hade väl några chanser. Vi hade ganska också mycket chanser, så att jag tycker ändå det slutar ändå så som vi vill att det ska sluta. Såklart man vill få in kanske lite fler mål, men det är så fotbollen är. Din egen insats idag? Ett steget uppåt i alla fall. Jag känner att jag börjar känna mig mer som Joel igen. Våga utmana, kan sticka, använda min fart, känner mig mer lättare i min kropp efter mycket arbete. Så att, nej, jag ser att det är i alla fall på väg upp. Ni har ju spelat några träningsmatcher under uppehållet. Är det stor skillnad på dem kontra en riktig allsvensk match nu? Det skulle jag nog säga. Men samtidigt så, alltså, man får inte slappna av bara. Sen hemmaplan är vi alltid, alltså, vad jag tycker är väldigt bra, så att det syns tydligt också, liksom, så att jag tycker att man ser så stor skillnad. Var det stor skillnad att komma ut på hemmaplan idag på ett nytt konstgräs jämfört med det som har legat här nu under våren? Jävligt skönt att vi har bytt. Känns bättre. Nu när jag gled några gånger så fick jag inte skrapsår eller någonting, så det är väl en plus i kanten. Så att det känns skönt att de ändrar det. Känslan då, är stor skillnad spelmässigt? Jo, men jag tycker det går lite snabbare nu. Bättre. Bollen sitter där man vill att den ska sitta. Så att, nej, det är bra idé att de ändrar det.
Men ändå inte lika snabba som den gamla var? Nej, faktiskt inte. Så att, ja, tyvärr, vi kommer inte få tillbaka den gamla, men åtminstone en liten ändring, så att det får man ändå vara nöjd med. Tackar, tackar. Ja, Jesper, hur är känslan efter 2-0 mot Varberg? Nej, men det känns som att vi jobbet gjort. Det var lite sådär ringrostigt, tycker jag. Men en bra ändå seger. Vi håller nollan, så det är väl det vi kan ta med oss. Men Varberg var inte helt ofarlig heller? Nej, absolut inte. De rullade boll när de kunde och pressade oss ibland. Så, men när vi väl gjorde det vi ska, då tycker jag ändå vi spelade ur deras press ganska bra och skapade ju ändå väldigt många bra lägen. Hur viktigt var det att göra första målet och göra det så tidigt? Nej, men det är klart, det är skönt att göra första målet alltid. Slippa jaga. Så, ja, vi kunde väl egentligen gjort något till där i första halvlek, tycker jag, så att vi får lite lugnare resa i andra. Men ja, vi gör ju tvåan där också. Sen så efter det så är det, blir det lite lugnare för oss, tycker jag. Ja, målet då? Det är du som gör 1-0 målet. Berätta om det. Det är en slaggång ganska snabbt där ute, Oliver och Elias. Och sen är de lite oorganiserade, så de så Elias bara skickar in den. Och så kommer jag löpande där och Joel är lite framför mig, så jag säger till honom att han ska släppa den. Och så ja, bara kommer den på pannan. Och ser om kan... Hur kul är det att göra mål? Nej, det är klart det är kul. Det är väl... Det är liksom kul att bidra både offensivt och defensivt, så ja, jättekul. Hur har det varit då nu med lite uppehåll? Hur viktigt är det att rensa hjärnan? Nej, det är klart det är viktigt. Komma bort lite, tänka på annat. Men nu är vi jättesugna på att dra igång den här sommaren och hösten med förhoppningsvis mycket matcher. Jag ser vanligt med ordet till bortalagets tränare Martin Skogman. Varsågod. Ja, det var en tuff match att starta upp med. Vi tycker ändå vi har bra energi. Skapar ett läge direkt. Sen får vi 1-0 mot oss rätt så tidigt också. Men vi kör, vi blir lite långa. De skapar lite målchanser, men vi skapar något i alla fall. Och jag tycker jag är jäkligt stolt över vår insats. Vi blir lite trötta och blir lite långa emellanåt, och det kan de straffa oss på i kontingarna. Så att det är ju en rättvis seger för Djurgården, men jag tycker att vi gör en bra match och vi tar med oss rätt så mycket till andra matcher här nu, som vi hoppningsvis kan få lite mer poäng i istället då. Tack för det, varsågod Thomas. Ja, bra omstart. Vi tycker vi inleder ganska energifullt efter den där felpassningen som Varberg får ett stort rätt friläge på, som Jakob gör en bra räddning på i början. Men sen tycker jag var bra energi i det vi sysslar på, men lite för mycket tekniska fel i matchinledningen. Man får 1-0 på en hörna där. Och sen är väl en period i mitten på första halvlek när jag tycker vi är alldeles för svängigt. Det är lite öppna spel åt båda håll, inte helt nöjd med den matchbilden. Sen avslutar vi med ganska bra tryck under sista kvarten av första halvlek. Då tycker jag spelar den bästa fotbollen hittills i matchen då. Sen är det ganska stabilt och okej andra halvlek också. Vi måste göra lite fler mål på alla de omställningslägen vi får. Det hade man ju önskat att göra när det får så många lägen och ställa om när de är utspridda efter 2-0-målet, när Varberg måste gå fram mer och mer. Så det, där hade man kanske önskat lite mera skärpa. En bra start och en stabil seger, och vi håller nollan igen. Det är bra saker att ta med sig. Tack. Tack för det. Har vi några frågor? Martin, det här var ju betydligt mycket mer bollhållande, och det kändes som att ni vågade spela ur situationerna på ett sätt som man inte sett Bobby Spoils göra på hela den här säsongen egentligen. Var det din tanke med den här matchen, eller trodde du att ni hade spelat så även om Jocke hade varit kvar som tränare? Det är ju svårt att svara på givetvis vad Jocke hade gjort och tänkt. Men vi har jobbat lite grann här i sista de två träningarna vi har haft med att våga ta fram den, att våga hitta in bakom deras mittfält lite grann. Och vi gör det stundtals, men vi är inte tillräckligt offensivt starka för att hota dem när vi väl gör det. Men ja, vi har jobbat lite med det och... Det syntes vid några tillfällen och det är jättekul och det är jag jättenöjd med. Och det är en av de grejerna som vi verkligen tar med oss.
Och sen känns det ju som att när i lägen då ni tidigare under säsongen har valt att lyfta upp hela laget, till exempel vid inkast, Eliton, så där, nu är det knappt ett enda långt inkast under stora delar av matchen. Är det också något som var medvetet att ni ville sätta igång spelet snabbt istället? Alltså, vi har inte många inkastlägen idag. Vi har ett i första halvlek som jag inte riktigt vet. Viktor Karlsson slänger den kort där. Det är självklart så... Tittar man på vad vi gör mål på så är det ju det som har varit starkt. Så det är klart att det är dumt att ta bort det. Så att det var Viktor som gjorde ett eget val och kastade en kort där. Och det ska vi inte hänga honom för. Men givetvis vill jag ha haft ett långt inkast där. Sen har vi faktiskt inte jättemånga mer lägen. Så att jag tror nog att vi tog de övriga lägena vi har. Men ja... Det var framförallt ett läge som jag tror att du tänker på, men det var nog våran plan att vi skulle kasta in. Har vi några fler frågor? Då säger vi tack för idag. Härligt. Tack. Lycka till.